I alla fall, som ni vet, statsrevolt, roliga grejer, ingen har jobb längre, inget politiskt system eller så. Jag tänker att eftersom många tar sovmorgon idag så kommer vi ta och hålla val och sånt på tisdag. För jag känner att så många som möjligt ska jag helst vara här för valet. Men jag tänker vi kan ta och börja med att vi behöver åtminstone ett temporärt rättssystem så länge. Jag tänker att jag kommer ta i den temporära polisrollen till Kia. Men, det var väl hon som var korrupt? Vet du aldrig varför du gjorde det? Ja, just det, fan, hon var ju korrupt, ja. Green Wolf, gratulerar, du är nu konstapel. Okej. Jag är inte så utbildad. Du får lösa det på något. Möt mig i fängelsehålorna sen och snackar över. Det här blir intressant. Ja, det här kommer bli väldigt intressant. I alla fall, eftersom typ alla tar sovmorgon idag så kommer jag ta och vara borgmästare idag också, men jag kommer ta avsätta mig själv när vi inför det nya rättssystemet. Jag kommer även inte kunna vara tillåtna att ta och köra i det valet som kommer nu, utan det är först nästa val som jag kommer vara tillåtna att liksom, får inte du vara office. Tillåta? För att jag lite tog makten och jag känner att, ja, nej. Så du var lite dåligt över att du tog över hela staden. Jag försökte inte runna för borgmästaren. Jag ville liksom hjälpa staden att få bort korruptionen, men jag känner att jag borde inte vara borgmästare, alltså self-appointed borgmästare. Så jag väntar en term tills jag kan runna för borgmästare igen. I alla fall där det var väl typ det. Jag gör inget olagligt och grejer. Vad händer om man gör någonting olagligt? Kommer då den spanska koreanen här? Ta... Spanska koreanen? Det är nog mitt varje gång. Vad babblar om? Det känns ju som att allting kommer bli som vanligt igen ifall alla får rösta på vem som ska bli borgmästare. Jaha, nej, jag har lite planer för det inför nästa grej. Riggat, eller? Riggade val är ju inte riktiga val, utan det är bara fake. Ni kommer få se när valet väl kommer. Så man rösta in Lind som stadens muskelinspektör? Lind i den här positionen du hade velat ha. Jag ska ta den på fullaste allvar och hålla staden icke-muskelös. Med all respekt. Jag tror det här är en position han vill ha lite för mycket. Det kanske hade varit bra att ge den till någon annan. Ja, alltså. Känns som att det kommer vara lite korruption inom muskelbranschen. Jag vill vara muskelinspektör. Jag är bra på sånt. Jag har gjort musklerna. Jag tänker vi håller den posten öppen för discussion under tiden. Om något så är man mer kritisk mot sig själv. Om jag har gjort musklerna så kan jag vara mer kritisk än någon annan. Fast du behöver ju liksom ett andrans öga på det. Ja. Nog med det. Om någon anledning så pyste du dina muskler bort så fort du slutar vara polis. Ja, dessa kläderna var lite för tajta så de var exploderade. Mm. Tvättade hit dem igen. Men jag tänker posten som muskelinspektör kommer vi hålla öppen. Ja, just det. Jag tänker vi kan dock ta och välja fram en liten rolig post idag. Och det är posten av att vara min manager under tiden så jag är borgmästare. Men vänta, alltså bara idag? Ja, exakt. Jag behöver en manager jag kan prata med om statsgrejer. Ja, och det ska vara hivs då, eller? Exakt. Bara för att jag ska vara Vänta, inte du min manager? Nej, men kolla här. Jag behöver ju ha en manager om jag ska vara en manager. Så du får vara liksom min manager. Ah. Jo, men det makes sense. Ja, men det är en manager är väl en manager som är manager över alla managers som du har. Mitt huvud. Vänta, jag är min egen manager. Nu är jag förvirrad. Gonka har mängder av olika managers och du är manager över de managerserna, då är du en manager. Nej men grejen är så här. Gonka är min manager och jag är hans manager. Så går det inte bara en hel cirkel då? Okej, vi bara är inte det korrupt överhuvudtaget? Va fan, ni var ju managers förut också. Det här är inte korrupt, va? För den här gången tänker vi inte rigga. Jag menar, okej. Vänta, tänker vi inte?
Nej, Hibs. Jag tänker faktiskt göra något bra för den här staden för en gångs skull. Kan du verkligen lita på någon som har dräggar på sin haka? Nej, du behöver inte blanda in honom här. Okay, nej, nu drar honom ledsen. Han kommer inte vara med på ett tag. Posten för min manager kan vara öppen för tillfället. Så om någon vill bli min manager, bara springa till mig och kasta mat eller diamanter på mig så löser så det. Så det som skulle bestämmas idag blev förskjutet? Ja, exakt. Alltså, det blir delays efter såna här grejer liksom. Det är perfekt. Ja, men vi accepterar det. Okej, okay, jag tänker så här bara. Om ni har någonting ni vill donera, jag kommer ta och sätta upp en kista mitt i staden, om inte stenkistorna finns kvar. Så där kan ni bara lägga av er om ni har crossbows eller pilar eller något sånt. Så tänker jag att jag kan få med mig några, så ammunerar vi muren. Har vi gaten? Jag har en fråga om det. Ja, var ska vi bygga gaten? Jag var ju den som skulle bygga lite mer än. Ja, jag tänker att det hade varit skönt att ha en gate åt det hållet. Är det inte bra att ha en gate åt alla håll? Ja, jag tänker det. Men måste den första börja med en, tror jag. Den första gaten tänker jag kan vara bra att ha det hållet. Ja, jo, i och för sig. Man får inte åt det hållet. Jag tycker norrut verkar bättre. Alltså jag tänkte mer bara för smidighetens skull. För jag antar bara att Lillfot kommer att attackera därifrån eftersom piraten låg där. Du vill bygga en svag länk just vid den muren som du tror Lillfot kommer komma till. Nej. Jag vill bygga en gång så vi faktiskt kan ta oss ut och slå ihjäl den jäveln. Alla som vill ha något norr tar och börjar hoppa nu. Okej, så alla har något norr. Okej, Green Wolf, du får gärna bygga gate något norr. Nej, men det borde vara allt för det här mötet, va? Ja. Jag kan inte röra mig. What? Vi kan inte heller röra mig. Nej. Jag fuskar. Det är riktigt att hjälpa en. Så första reaktionen är inte att hjälpa henne, utan alla växer låten hjälpa det. Hej, vad gör du? Polisen! Oj, kommer inte du dö? Jag vet inte. Nej, jag behöver också vatten. Ja, jag behöver också vatten. Ja, men hallå, du är precis bredvid brandstationen. De ska ha vatten där inne. Ja, vänta, jag går hämta din kvatta. Ja, vänta. Släck elden, släck elden! Åh, oh, shit! Släck elden, släck elden! Åh, det där var inte planen. Det där var ni så. Det var inte dumt. Vi glömde bort att du var där. Vänta, det är fortfarande lava där. Kom inte rätt händel på polishuset? Det är för att släcka brandstationen. Hallå, ta upp lavan igen. Men jag kan inte göra det. Men det ska släcka eldar och grejer. Vad är detta för något? Hans tunnel. Det är min tunnel. Varför? Nej! Nu är jag fast igen. Åh nej! Jag går hem till lavan. Nej! Jag älskar ju, du är fast. Jag kommer. Jag tycker det är riktigt obekvämt. Du har typ fått såhär nackspärr och ryggskott på samma gång. Mamma, inte! Hallå, vad är lavan? Ja, men nej! Jag kommer snart, okej? Okay? Jag tror jag vet vad felet är. Det är ryggproblem, typ. Ja. Hallå? Du kommer upp! Jag hade kunnat ta med mig vatten, men brandstationen har slut på det. Hämta brandstationsvatten. Jag har vatten. Oh, vänta, det finns vatten. Oh. Jag lobbar ner ett crafting table också. Oj. Ja, just det, möte. Vänta, är det möte? Ja, tydligen. Du sa just det som att du visste det. Oh, så, tack. Vänta, jag kan bara vänta på Kia. Jo, där. Jag drog.
ska göra. Nej. Vem möter? Är du möter? Ja. Ta den här. Vilka grunder? Det där är mitt ju. Så. På grunder som vi ska gå igenom på rättesalen. Ja, nu kör vi rättegång, hörni. Ja, nej. Ja, hallå, yay! Ja, ska jag ge. Nej. Yeah, rättegång, let's go! Rättegång, woho! Jättebra i rättegång. Hit! Ja. Brain, eftersom du är accused ska du stå... Nej, kolla här, Greenwood. Brain, Brain är accused, han står på den sidan och du står där. Och jag är drottning, så jag bestämmer. Jag har en fråga. Absolut. Kan vi inte bara sätta Sprain i fängelse så vi slipper att ha den här rättegången, så kan jag bara gå och jobba mitt hus? Nej, men det här kommer att gå snabbt, Marcus. Plus ett. Det går aldrig snabbt det här, för fan. Okej. Vilka röstar för ingen rättegång och bara slänga Sprain i finken? Eller vad är det? Gorki! Jag röstar på dig! Okej. Jag röstar på dig, Gorki! Vänta lite. Kan få höra varför vi sätter den finkan först? Vänta lite. Okej. Nej, vi kommer ha en rättegång. Jag skulle minska korruptionen i töken. Basically Green Wolf. Let's go. Okej, om ni slutar... Du kan inte vara här om du ska ha så negativ. Om ni slutar klaga för en sekund, så tar vi och gör det här snabbt. Green Wolf, varför vill du sätta Sprain i finkan? För han är en riktig biff som säljer biff, och alla har biffar från han, och han är biff. Och vad gäller ärendet? Vad är det för brott han har begått? Han la lava i brandstationen. Okej, perfekt. Sprain, vad har du att säga för dig själv? Oskyldig. Okej, perfekt. Fan, han erkände. Genom att ta in allt så här evidens, jag känner att Greenwoods sida stärker ganska hårt Sprain. Alltså att Sprain är skyldig i det här fallet. För jag menar, Sprain säljer både biffar och han är en biff. Så alltså... Det är den mest logiska förklaringen vi har till det här fallet. Sprain, du kommer sättas i fängelse och du kommer släppas. Vi kommer kasta ägg på dem några minuter. Hey! Perfekt, då var den domen färdig. Sprain, du får följa med mig. Jävlar, vi gick faktiskt ganska snabbt. Och jag hinner det. Rättegång speedrun edition. Fortare. Långdraget förut. Nästa gång hade vi inte bara kunnat sätta båda. Då är det i alla fall 50% korrekt. Va? Ni har ju murat in med grejer. Sprain, in med dig. Nej, inte från den här. Sådär, perfekt. Vi kommer att kasta ägg på dem en stund. Jaha. Ja, exakt. Och stanna där inne för fan. Får jag spela på min lilla instrument igen? Hejdå. Hallå. Och anklaga mig inte med mood. Hejdå. Okej. Hejdå för den här gången. Ja, men vi drar någon annanstans bara när man inte hör sprayens jäkla studsan. Boing. Tjena. Hej. Hur går det med ditt bygge? Eller ditt ombygge? Inte så jävla bra. Emily skulle egentligen vara här, men hon har försovit sig. Oh, okej. Okay. Så jag vet inte hur jag riktigt ska designa det. Vill du hjälpa till eller? Nej, visst. Min tanke är att det ska vara en convenience store nu istället. Så lite av inte en skyskrapa, men ett höghus typ. Gjort av betong. Okay. Så det ska helt byta till den här, du vet, ICA Maxi-känslan. Liksom att man öppnar bara en frysdisk och där ligger maten. Så det ska gå helt från att så här, vara mysigt och det grillas framför dig till att vara bokstavligt så commercialized och det går att vara. Jag ska bara slänga lite skräp så kan jag hjälpa till. Ah, ja, så där då, jag har slängt allt mitt inventory typ. Jag har suttit ut pelarna av de förra pelarna. Och redan nu så är det ganska så här moderniserat ut. Liksom. Men det jag har svårast för tror jag är själva... vad tror jag? För det kommer ju liksom bli en avkapning och sen nästa våning. Ja. Och det är den avkapningen som jag ser svårt för. Och du kan se det på det där muskelknuttestället. Där är det bara en platta va? Så kvar varje våning. Jag tycker det ser så jävla fult ut. Så vet inte hur riktigt det ska bli. Om det ska sticka ut ett steg, vara en annan färg. Jag är inte jättebra på det. Jag är inte jättebra på lite mer nyare byggnader. Men typ ett steg ut och sen så typ en annan färg. Vilka färger passar? Vad hade vi kunnat ha till det? Jag vet att typ mörkgrå passar, men då blir den så himla olivlig liksom. Men det kanske är det jag ska vara. Det ska ju bara vara så här tråkig convenience store. Liksom.
Gul lila. Eller så bara blir det typ den mest färgglada huset här. Ja. Jag finner på gul hade nog kanske passar bra. Ja, gul skulle känna att det passar lite så här för... Ja, exakt. Jag tänker också. Plus att det passar mig också för att jag... Eller just nu har jag typ bara lite av tussingarna som är gula, men... Men gul är ju väldigt min färg. Ja? Du har inte lite ägg som du hade kunnat donera? Jo, jag tror jag har det. Ja, efter ni brände ihjäl alla mina hörnor så har jag faktiskt sparat lite äggen här. Så du kan ta det. Gött, då snor jag lite bara för att kasta på sprayen, va? Ja, gör det. Gör det. Absolut. Härligt. Tack så mycket. Varsågod. Jag ska ta och göra lite betong i gult. Ja. För solrosa, ger det gult? Det gör det, va? Det borde jag. Det är det. Gött. Två gul också, så vi har mycket gul nu. Ja, nice. Vad ska vi se. Gult betongpulver. Är det en liten idé på gold där inne? Om man använder så här polished... Är det diorite som är vit, va? Ja, det tror jag. Ser inte det lite ut som så här, typ... inte riktigt gold, men så här tiles som brukar finnas ibland i vissa så här moderna... Fan. Jag ska se om jag har sånt. Vänta. Ja, jag ser diorite den här. Här är ju bara rent sånt, men du tänker att man ska göra den till såna tiles, ja. Precis. Såna här då. Ja. Sånt där är lite som sagt golv. En franchise nu. En franchise? Nej. Jag har inte råd med det. Jag går till med min enda inkomstkälla. Jag spenderar alla pengar på att jag alla till biffar precis innan den brann ner. den här är ju lite... Alltså den... Hade du sett bättre utan den var så smutsig? Ja, precis som butiken redan är smutsig. Jag tänkte precis också just smutsig. Sen. Det finns ingen... Har vi en sån här stencutter? Jag tror... Ja, ah, här. Finns inget annat finns som ser annat? Man. Ja, det var det jag tänkte. Vi kan ju börja med att ta stenen. Stenen ser ju mest slät ut. Det är den finaste av dem. Men den är ju lite fel färg kanske. Men det kanske ser bra ut i helheten. Ja. Och så kan vi ta liksom blanda in lite olika andra grejer i det. Ja, precis. Jag tänker göra någonting fint av det. Du, Marcus? Ja? I revolutionen så tappade jag bort min lokala GPS. Jag hade inte kunnat få köpa en ny av dig. Jo, 8 järn. 8 järn, ja men gött, jag går och hämtar. Ja. Ta bort den glasen. De så här försöker ta över hela staden så sen så när de behöver någonting då kommer de krypandes fram. Ja, exakt. Det var samma sak där butiken väl hade brunnit ner och grejer. Då kom de ju krypas tillbaka och bara, jag mådde lite dåligt över det. Här har du lite träd. Liksom. Jag bara, fan, nu ska jag vara de här tuffa snubbar som precis har revolutionerat. Då ska vara de så kommer vi hit och precis. Säger förlåt. En mår dåligt och en ligger och sover dagen efter. Marcus, här har du får ett järnblock. Ja, tack så mycket. Det är lite så här tipp också liksom. Här är du. Ja, jag tror, vänta, jag ska faktiskt kolla lite snabbt i stället här borta. Jag tror jag har en till. Jag har inte kommit längre. Var du inte kommit längre? Vad fan tror du att det är? Alltså? Du kommer aldrig kunna köpa potatis här. Jo, du kommer faktiskt kunna. Jaha. Ska köpa och sälja frusna potatis här. Det kommer bli en convenience store så att det verkar som att folk inte gillar det, att det var en sån här mysig känsla här. Så nu kommer det bli en tråkig grå betongbyggnad som kommer vara en convenience store. Tänkte det som är ICA nära typ. Åh jäklar. Inte för att den butiken ser det ut som McDonald's. Hur fan. Det ser inte ut som McDonald's. Du ska fan få smak och säga det. Alltså jag tänker ändå liksom potatisen då, liksom pommes. Det... Jag ska köra pommes nu också. Ja, jag ska döpa om den till pommes. Alltså jag vet inte hur man ska göra en inböj så liksom, så att det ser bra ut. Jag tänkte mig att den är helt fyrkantig. Ja. Ja,
i kärnfiken. Att det är bara ett jack liksom, inte att det är en tugga utan bara ett jack. Alltså du så jag har väldigt så här designiska ord för saker. Det ska inte se ut som att någon har tagit en tugga, det ser ut som att någon ska liksom gjort ett yxjack där. Hallå Kia. Hej. Kia, det känns som att du kanske vill se detta. Det står konstapel Kias plats. Den här stolen kommer att försvinna. Så vill du sitta där den här sista gången innan du, innan försvinner? Då, det ser så sorgligt ut. Ja, det är sorgligt. Oj. Oh, oj. Lycka till botten. Stackars platsen. Mest plats för att spray in. Ja, men fan, han är ju fan en revoltsnubbe. Så han ska det var först Mattes plats. Jaha, före detta Mattes plats. Ja. Vad är det, snöblock här? Ser du som det? jag var ju tvungen att göra om hela min kropp innan. För jag fick ramper hela tiden som gjorde så jag fastnade. Hela min kropp och alla kunde slå mig utan att jag dog. Så jag var tvungen att göra om hela min kropp. Så. Ja, det låter inte som att det är jävligt gutt och får man sig kramp över den. Nej. Ja, du har lite problem med ryggen där innan. Ja. Du stod så här hela tiden. Jag fick höra att det blev en... Ja, jag fastnade i tronen också. Ja just det, för där slog jag dig och så försvann du precis när jag slog dig så jag trodde jag hade dörat dig. Det var sorgligt. Ja. Alltså när man tar bort det här golvet ser man vilken jävla så här mayhem som har skett under. Det är Golki som har suttit och grävt massa tunnlar under. Han har planerat mord. Ja, så han planerat mord. Nu ska jag faktiskt gå och bygga på mitt egna hem. Ska du? Jävlar, ja, du har aldrig haft ett hem. Du har bara bott hos polisen. Nej, och jag funderar på att göra det i den tunneln. Men om jag gör det i den tunneln kommer jag bygga in i Majlivs ställe som har varit övergivet. Jag vet inte. Ja, han kommer aldrig hem igen. Nej. Han har fortfarande inte kommit hem än. Jag hade väl bo i den tunneln för då är jag precis vid min butik. Men Majliv... Jag vet inte hur stort utrymme jag kan göra av det så. Mm. Alltså det är ju ganska övergett och man ser ju på det att det har börjat mögla lite grann. Så jag vet inte riktigt om det hade gjort sig något mycket ifall du råkar slå in det lite grann. Liksom. Mm. Vi får se, jag får göra något hem här. Ja. Som riktig människa. Ja, just det, som en vanlig människa, för nu är det inte polis längre. Hon måste leva som liksom the regular folks. Liksom. Ja, precis.